nu ska vi pressa samman. Ganska så snart. Ska vi bara sätta på den här posten. Linjen för en andra gång. Vi kan nu. Nu är det ju 20 minuter. Det är 20 minuter? Nej. Jo. Jag tar, som det står där så ska man bara stryka ett andra skikt och sen trycka samman direkt. Låt vila i 20 minuter och pensla sedan på ett andra tunt skikt. Pressa samman ytorna. Ja, där är ingen väntetid. Men det var inte så det gjorde sist. Nej. Då ska man vänta. Tills det var torrt. Men jag tycker vi väntar tills det är torrt. Eftersom vi inte vet det, tycker jag vi väntar tills det är halvtorrt. Ja, och det är inte halvtorrt nu. Det har inte gått 10 minuter. Om du rekommenderar 20 så kan vi i alla fall vänta 10. Nej, jag orkar inte. Det ska blåsa, jag blir jävlar i mig. Håll i den knappen där. Du måste lägga den. Nej, jag vill lägga den.